fick det här tipset som off-pistställe av guiden i förrgår. Så jag tänkte att vi skulle prova det nu innan vi tar ut Viktor. Det är det enda som vi ser det. Det ser bra ut. Och så kommer man in i blåa backen där inne och där väntar Rigmor, tror jag, någonstans. Hej så länge. Ja, tar vi en liten fika. Är det herrarnas supergi då? Va? Är det herrarnas... Var det därför stavarna lådar ut kan? Vi ska skråa här så mycket som möjligt. Du ser de spåren här. Ja, det. Nej, det är sjukt fint här. Det är nästan där jag är lite flackare. Är det bättre? Ja. Jag är lite brantare här nämligen. Gött! Fan vad gött det är. Ja, det är jättefint. Ja, du får åka vad du vill här. Men, det är bättre att åka där kanske. Jag tror det är mer flack. Kommer Viktor. Lite off-pist. Det är så jävla läckert. Blåser ingenting. Helt knäpptyst det här. Oh! Oh! Det är lugnt. Vad varmt är det? Va? Så varmt här. Ja, jävlar. Tar du in utsikten, Viktor? Ja. Härligt va? Suger in den. Annie! Nej, så jävla läckert. Och så, men, och så just den här tystnaden. Ja. Jag tycker det är skitläckert. Vi får nog ta den backen, för annars missar vi alla backar. Men vi tar den backen, ja. Mm, måste ut i den. Kör länge ner. Tagning 536. Tappar den inte? Nej. Jag slår i den andra korn. Hej hej. Hej hej. Ja. Ja, nu blir det lite grann off-piståkning här i alla fall. Lillgubben och jag, vet du. Det ser ut som vi har promenerat i 2 timmar här. Vi har några där. Ser vi, jag vet inte om det syns på berget här, men det är någon som är på väg upp. Ja, vi har promenerat 5 minuter. Ja, max. Vi är inte så långt från liften som det ser ut. Liften är precis bakom. Jag ser faktiskt taket där bak. Ja, vi har gått 70 meter, säger vi. Det är helt slut. Nej, då blir det lite åka av. Hej så länge. Ja, det är ingen björn som andas, utan det är bara jag som är trött. Jävla tung snö. Jag filmar hela tiden. Det var strängt. Fan, mina ben. Kan du köra till skogen? Ja. Vi kommer över den kanten, den brantaste där. Där uppe? Ja. Emellan de bergen. Jävlar, jag skulle sprätta där. Ja, jag trodde du skulle göra det. Ja.
Jag tänkte, vad fan pillar han på? Ah, shit. Ha. Så slickar. Ta med den där. Jag fick ren linsen, va? Ja. Ja, det är bra. Shit. Härligt. Jag pillar loss snön på den. Turen är vattentät. Tack. Nu ses vi... Ja, någonstans. Ja. Vi ses på hotellet. Jag kommer att klappa andra. Hotellet? Eller ner vid liften. Ja, vi ses vid liften. Eller vid fikastugan. Nej, vi ses vid liften. Nej, men jag menar där uppe i åttan. Det var där vi skulle ses vid klockan tre. Ja, ja, precis. Men du och jag, Annie, jag tar ju den liften ut. Ja, men stanna där vid Annie då. Så ja, ses vi snart. Ja, då. Du stannar ju vid den sen. Ja. Jaha, där. Ja, ja. Så, nu ska jag Victor... Nu ska Victor plocka träd. Del två. Ska bara ta med den här jävla skogen. Kolla. Se om det syns. Ser ut som björnhår. Det är överallt. Puh! Här, nu jävlar. Skogsåkning. Shit, herregud. Det går inte speciellt fort. Men det är jobbigt. Åh, det var träd. Åh, vad nära det var. Shit, filmar jag? Ja. Okej, okay, ska jag ner hit. Herregud, jag är trött med det. Kul är det. Oh, shit. Så, då var det fika igen. Fika vid solen nästan. Är det skönt? Ja. Jag får komma. Den toppen där ska vi antingen idag eller imorgon. Han sa imorgon bitti, för gubben har ont i knäna. Men jag vill upp nu, så jag vet inte. Kanske ta en skogsgymma sen. Ja, fint här, Victor. Ja, fint här. Ja, ja, ska vi ge ner här från det här stenröset. Oh, fan, det gjorde vi till nu glider vi här. Så. Nej, jag tror vi håller oss i kanten på pisten och neråt. Ja, låt bättre. Gör det. Over and out. Nu ska vi testa här om vi får lov att flyga här eller inte. Ja, vi drönar nu. Vi testar den. Vi visste inte riktigt om den... kunde flyga, för här är en ordentlig kraftledning som går här. Men den är på 30 meters höjd nu. Up in the sky. Vår lift på morgonen. Drönaren är där igen. Där bor vi. Där är Vinka, Annie och Victor. Och där försvann den. Sport mode upp i backen.
Kommer han. Vad gör vi nu, älskling? Nu kör vi ett asteroidläge på vår drönare som är där uppe och kör runt och fotograferar. Ja. Så här ser det ut. Ingen ja. Aning om ni kan se det, men så ser det kör ut. Han ut och fotar. Ett foto på varje håll? Ja, precis. Mm. Smet han? Han smet. Batteriet och slut, han ville flyga hem. Han ville flyga hem? Till parkeringen då? Ja. Ha? Samma ställe där vi lyfte. Okej. Men är propellrar och allting är... intakta. Intakt. Jag var rädd, han skulle landa på taket. Ja, han gick ju mot en balkong. Han flög upp 30 meter syd där vi lyfte ifrån ju. Och det var ju där ju. Oh. Men så är det ju sensorer. Så gjorde jag att han bara stanna. Gick upp över och sen hem till parkeringen. Nu är ni säkert för mig. Ja, nu blir jag inte med då. Nej. Det är lite röda om kinderna. Ja. Lite frost. Jag är hungrig igen. Vi får äta lite chips. Ja, chips. Hej, älskling. Äta chips och dricka öl. Ja, det är dragkamp på idlärarna mot barnen. Jag kan bara åka så. Där är ju svinbrant. Rätt ner där. Ja, men där ska vi inte över den kanten. Det var där jag och Johan Holmberg kom fram i. Jaha. Så den vi bara, ska vi nog inte ner? Ja, men då bara tvärar vi så. Ja, tvär. Där de åker där ner. Ja, ja. Ja, fortsätter vi. Redo? Ja. Och tar du täten? Ja. Här kunde man nog stå upp ner. Men inte idag. Ja, nu stoppar. Oh, shit. Ja, jävlar. Här ser nice ut. Då kan jag här då. Ja. Det är inga stenar där. Ja, bra. Ja, jag får nu stänga här så vi har två stavar känns det som. Hej då! Bara filma när vi har åkt. Håll kameran ifrån dig nu. Du hör inte hör någon som jag att andas. Ja, men jag måste ju andas ju. Ja, vänta. Ja, det är ingen björn, det är bara jag. Ja. Okej, jag med. Tror jag. Ja, fy fan. Inga stavar. Jag tror inte vi ska åka ner. Men här har vi åkt ner. Härligt. Men jobbigt. Ja. Lillgubben vilar. Ja, skönt. Sitta ner. Är du med igen, älskling? Det här kommer gå till helvete. Ja, det är mycket möjligt med den inställningen att det går till helvete. Men jag tror han fixar det. Eller jag hoppas han fixar det. Nu kör vi, Måns. Va? Ja, nu kör vi. Nej, vi kör inte. Ska du fika här? Ja.
hastigheten. Ja. Det känns bra. Känns bättre nu i benen. Asså? Efter lunch kan jag säga, när man har suttit och fått lite kolhydrater. Ja. Jävlar. Var nära på att ramla. Var det ju mina skidor i för sig de... Okej. Okay. Vill du åka denna? Okej. Okay. Vad här du trillade förra gången? Att, var det? Ja. Nej. Han har åkt här själv. Okej. Okay. Du eller jag först? Jag kan åka först. Ja, gör det. Då samlar jag ihop grejerna. Vadå samlar ihop grejerna? Ja, om du flyger och saker. Vänta och... Ja, vi ser vad som blir kvar efter det. Det här du ska ta tunnel. Tunneln? Ja, det gjorde hon. Jag måste bara filma lite där så. Ja, fint. Du hoppar, Rigmor. Du ska inte hoppa. Oh! Nu ska vi se, älskling. Har vi nästa trick? Woo! Grillstuga, Rigmar för socker och fika. Ja. För mycket mjölk i kaffet. Nej. Jag fryser om ryggen. Nej, det här var... Så här ska en riktig kaffekopp se ut. Jajamän. Fin fika på fjäll. Nu. Sista åket. Ja. Hallå hjärtat. Ja, sista åket. But we will be back.